Det är så fantastiskt att vi är ett land där den största politiska manifestationen varje år, det är en manifestation på allas lika värde, för kärlek, för solidaritet. Och med tanke på utvecklingen i världen nu så är det svårt att tänka sig ett viktigare tillfälle att faktiskt stå upp för de värdena. Men det gäller att det inte bara en vecka av året. Vad är det som behövs göras? Vi måste alltid försvara mänskliga rättigheter och allas rättigheter att älska den de vill. Vi har kommit långt i Sverige, men internationellt så finns det väldigt mycket att göra. Och här jobbar regeringen också mycket med att ha dialog med länder som måste också förbättra sin syn på kärlek och mänskliga rättigheter. Om man tänker framåt nu går man Pridefestivalen. Vad vill ni på Miljöpartiet? Vad vill ni stå för framöver? En del är ju såklart det globala arbetet som Isabella pratar om. Hur Sverige internationellt kan vara en röst för kärlek, för hbtq-rättigheter, för mänskliga rättigheter för alla. En annan del handlar ju om jobbet vi gör hemma. Vi har en hel del kvar, inte minst att bekämpa den homofobi och de hatbrott som begränsar många människors liv fortfarande i Sverige idag. Tack så mycket, TV Pride. Isabella Lövin och Gustav Fridolin, alltså från Miljöpartiets språkrör, som är några av de partiledare som går Pride-tåget i år.